Hej på er alla, det blir ännu en sång från diktatorgänget. Den här gången handlar det om kyrkjord. Fortum gör mig rik, jag får optioner, jag köper båt och vik. 14 miljoner, jag har så mycket fyr, det är inte klokt. På Fortum får man mer, där får man stålar när fylken regnar ner. I guld jag krålar, jag har så massa cash, ryms inte i min bank. Fan vad jag är rik, jag är riktigt shit förmögen, jag vandrar över lik. Förstorar penninghögen, jag vill tjäna mer, och Fortum bara ger. Och ger och ger och ger mig mer och mer och mer och mer och mer. Så tanka du din bil. Vi höjer priset på elström och bensin. På oljekrisen tjänar så jag så inne i själva helvete. Själv gör jag inte något fan, när kyl på oljepriset, det var visst någon orkan. När det blev på detta viset, precis som när man trollar, fick jag snuskigt hur många dollar. När du längs med gatan vankar, för du inte har råd att tacka, skrattar jag åt dig, som måste pendla, det rör ju inte mig. Jag far och handla en jättelimousin. Jag är ett ständigt svin. Jo! Fortum gör mig rik, jag får optioner, jag köper med båt och vik. För 12 miljoner, jag har så mycket fyrk, att det inte är klokt. Nej, jag får aldrig nog. Allt de gav, jag tog. Jag köper bara Sundsfärjan till och med.